Angående om det här reportaget som var i EP, att niorna hade en försenad skolstart på 2 dagar. Har de fått börja skolan idag, onsdag? Ja, vi hade alla nior på plats idag. Och de har fått sina klassrum. Det är inte helt klart med whiteboard och smartboard och sådana saker. Men de har klassrum och de har stolar och bänkar. Så att vi har kommit igång idag. Ursäkta, du får säga vad du heter. Ja, Elaine Westerberg heter jag, rektor här på Sankt Ilians skolan. Bra. Vart de glada när de kom tillbaka nu att de fick börja skolan i? Ja, det tror jag säkert. De fick ju 2 dagar extra sommarlov. Men jag tror att många längtar tillbaka till skolan och rutiner och kompisar. Härligt. Men då vet vi alla att då har de fått börja skolan igen, niorna. Ja. Tack för intervjun. Tack er. Tack. Men nu har ni fått nya klassrum. Trivs du med nya klassrum? Blev det bra? Ja, då, det blev riktigt bra klassrum där. Är ni nöjda med de här nya klassrummen som ni har fått börja idag, vad jag förstår? Ja, på Span runt stan med Malm. Nere vid Görans bilverkstad. Som ligger på Arla, gamla Arlaområdet. Det kan vi säga om man är här idag, Göran. Nu kommer en man här. Ja, det var det jag förstod. Ständigt fikasugen. Här har vi Göran. Hur länge har du tänkt hålla på här då? Har du satt någon tidsgräns? Nej. Länge jag orkar. Fritt. Det hör ni. På Spanrumsdagen med Malm har träffat en frisk pensionär. Som kommer jobba här så länge han orkar. 20 år till. Och ni hittar honom någonstans här i Enköping. Jag avslöjar inte var han finns. För han säger vad jag har hört förut att han har så jädrans mycket jobb så han hinner inte med någonting. Trevlig fikastund. Nu lämnar vi dig. Tack för intervjun. Varsågod. Ha det gott. Vad heter du? Heter du Göran eller heter du Pyrsjan? Det svarar han inte var.